Det finns olika sätt att måla. Ett minutiöst detaljmåleri som hos Oscar Bergman. Ett friare sätt att se på konsten som hos till exempel Picasso. Eller kanske till och med se den så här fritt. Men vi vanliga människor tycker också om att måla. På vårt sätt, för nyttas och nöjes skull. Med den ökade fritiden blir det ju allt naturligare att själv hobbyjobba i hemmet, till exempel just med målning. För den som har plats och möjlighet kan det vara både praktiskt och roligt att inreda sin egen lilla hobbyverkstad där man kan hålla ordning på verktygen. Men lika viktigt är det att målarhörnan blir rätt bestyckad. I färghandeln har han gratis fått dork och målarknipp, ett helt litet lexikon med alla råd och upplysningar hur man ska måla. Råd som han genast har dragit nytta av. Dork och betonggolvfärg kommer väl till pass. Av ful och trist cement får man nu en färgglad och vacker yta som är lätt att hålla ren. Ett bra tips förresten. Ta och vitmåla det sista trappsteget till källaren eller garaget, så slipper ni trampa fel. Därifrån är målarstegen inte så många till trappan uppe i huset. En god idé att måla den i två färger. Liksom att skapa färgharmoni åt sovrummet. Golvet och sängöverkastet behagligt ton i ton. Och så var det en annan ung fru som bestämde sig för att måla om sitt kök. I den här broschyren, att måla inomhus med dork och färg, får hon en hel rad förslag till smakfull och trivsam färgsättning av köket. Men vilket ska hon bestämma sig för? På natten drömmer hon faktiskt i färg. Drömmer om att förvandla sitt gamla mörriga kök till en dröm i mer romantiskt sjögrönt. Eller i soligt gult. Eller vackert doft i guldocker. Nå, det blev i alla fall det sjögröna som hon fastnade för. Och på den i förväg väl rengjorda väggen sätter nu snabbt och lätt den tixotropa droppfria kinatix rätt färg. Till hyllor, skåpdörrar och lådfronter, kinalack med den extra hårda ytan. Båda färgerna är givetvis tvättbara. Städskåpet är ett utrymme som för att bli mer lustbetonat fullkomligt ropar efter färg. Så fick hon då sitt efterlängtade kök till priset av ett stimulerande roligt jobb och en relativt billig penning. På olika föremål där det kan vara svårt att komma åt med pensel använder vi kinalackspray, den nya trycka på knappmålningen, som inte bara går snabbare och lättare utan också är roligare. Där en tråkigt mönstrad eller smutsad tapet ska målas över tar vi Innex med den sidenmatta ytan. Lådorna i hallen är också målade för att ge behaglig färgharmoni och för att var och en i familjen ska få sin egen färg. På andra ställen kan färgen också hjälpa till att hålla ordning, till exempel i backskåpet i sovrummet. Att för en ringa kostnad fräscha upp några av sina möbler gläder sig tonåringen åt. Med dork och stripper luckras den gamla färgen upp. Den riktigt reser sig. Och sen är det bara att skrapa av den, tvätta stolen och spruta den med kinalackspray. Se nu så rar hennes nya hörna har blivit. Färgsatt med säker smak och med goda idéer. Det är något av en riktig familjefest att gemensamt göra snyggt inför sommarens alla fröjder och trädgårdsbestyr. För visst är det roligt att måla. Kommer färgen hem, nog blir det målat.
Inte många länder kan tävla med Sverige att visa upp en sån mångfald olika bearbetningsbara träslag. Tack och lov för det, säger alla träslöjdare. Som förresten, med träslöjdens stigande popularitet som fritidssysselsättning, bara blir fler och fler för varje dag. Och tänk så mycket trevligt man kan slöjda. Inte bara pallar, utan också hyllor, små skåp, skrin, alla de redskap, rustika leksaker, spel som schack och annat tankedigert. Den ligger så gott i handen, brukar man säga. Ett rätt behandlat stycke trä är underbart att ta i. Pallen går aldrig ur tiden. Vandrar genom generationer, enkel men alltid lika kär. Det rena, obehandlade träet, lätt att putsa av, är aptitligt och rent. Det är dekorativt att duka med trä. Och lätt att kombinera även med modernt servisgods av annan karaktär. Julen är ju traditionernas egen helg. Och är det inte tacksamt att varje år förära julbordet något nytt, vackert i trä? Att på det sättet bygga vidare för kommande släktled. Tvättar, det gör vi allihop. Lika självklart som att äta, sova, städa, eller som att just nu gå på bio. Hemarbetet av idag, särskilt tvättarbetet, underlättas på många sätt av till exempel nya maskinella hjälpmedel. Av forskarnas rön på olika områden, inte minst på det kemisk-tekniska. Av nya material som syntettygerna, lätta att sköta och hålla rena. Men samtidigt har vi också fått nya bekymmer, fått en ny smuts, inte bara gamla hederliga leran, sanden och fettet, utan också de moderna tätorternas oljesot. Genom att vi blir mer och annorlunda smutsiga och fått högre krav på hygien, så har tvättvanorna också ändrats. Och med de tvättmedlen som blivit allt fler och olika sammansatta. Och man frågar sig, vilka medel ska vi använda? Kan vi klara oss med ett enda, måste vi ha flera. Låt oss göra en jämförelse med ett närliggande exempel, strykningen. Likaväl som vi kan stryka med strykjärn utan termostat, likaväl kan vi också på samma sätt klara oss med ett enda tvättmedel av typen allmedel. Och för att fortsätta jämförelsen, liksom vi på ett termostatjärns skala exakt kan anpassa temperaturen efter plaggens olika material, kan vi bland tvättmedlen välja på syntetiskt och tvålmedel. Finna specialmedel i pulver eller flytande form, avpassade efter olika behov. Ni har alltså mycket att välja på. Låt oss praktiskt reda upp begreppen. Vi har talat om ett allmedel som till exempel sulfo, som kan användas till all slags tvätt, till disk och rengöring. Bekvämt för dem som inte vill ha mer än en enda sort hemma. Och vi har talat om specialmedel avpassade för olika tillfällen och behov
och tillkomna för att göra det enklare för oss. Vilka tillfällen och vilka behov? Låt oss se efter. Först är det då vittvätten eller stortvätten. Här finns det de som föredrar att tvätta syntetiskt med till exempel tänd, som tack vare att det är låglödrande ger maskinen full tvättkraft. Och de som hellre väljer ett tvålmedel som blända. Ett tvålmedel som dock inte kräver blötläggning och avhärdning. Heller ingen risk för överskumning. Den särskilt känsliga kulörtvätten, liksom fintvätten, representerar många olika typer av plagg. Här väljer vi ett syntetiskt tvättmedel utan blekmedel eller optiskt vitmedel. Antingen pulvermedlet Mimosa, ordentligt fettlösande i vatten som bara behöver vara ljummet. Paketet ger oss förresten noggranna anvisningar om den rätta temperaturen. Eller också tar vi det flytande Teddy, som är ett fullvärdigt tvättmedel, inte ett diskmedel. Burken har en bekväm och lättavläst måttskala för rätt dosering. Lika försiktiga som vi är med behandlingen, lika skonsamt är tvättmedlet mot plaggen. När vi väljer att tvätta med Mimosa eller Teddy utan blekmedel och optiskt vitmedel behöver vi aldrig riskera malören att få en annan färgnyans. Och känsligare sårplagg som en gummigördel och en BH behåller full elasticitet vid tvätt med Teddy. Det är mycket i ett hushåll som man tidigare inte kunnat få rent utan högre temperaturer. Det behöver inte längre vara så, för i Tend 65 har vi fått ett syntetiskt tvättmedel så sammansatt att tvätten blir kokvit redan vid 65 grader där det annars behövts 85. Det kan vara bra att veta när vi nu kommer till nästa tvättgrupp, den vita småtvätten. Har vi bara tillgång till varmvatten, minst 65 grader, slipper vi den fördyrande och tidsödande uppvärmningen, vare sig vi använder veckotvättmaskin eller tvättar så här. Doseringen är inget problem. Till cirka 10 liter vatten räcker det med en påse som snabbt och helt smälter. De torra, lätt smutsade plaggen kan vi lägga i direkt. Medan till exempel mer hårt smutsade barnplagg först legat i blöt och sedan spolas av under varmvatten för att få tvättvattnets temperatur innan det tvättas. Tvättmedlet får verka i 20 minuter, men vi rör förstås om lite då och då och sköljer sen bara på vanligt sätt. När vi går vidare på den syntetiska linjen finns här också diskmedlet Flink att välja på i pulverform eller som flytande. Naturligtvis i okrossbar mjukplastförpackning. Det behövs inte många droppar för att få den här disken ren. Diskmedlet är faktiskt så koncentrerat att det bara går åt en tesked till 10 liter vatten, ibland mindre. En burk Flink 4 räcker med andra ord till minst 100 diskar. Och för att fortsätta tala om nya flytande syntetiska rengöringsmedel i lätthanterliga mjukplastburkar, Pine, ett nytt medel för rengöring av alla ytor som tål vatten. En urkramad svamp tar smutsen med sig med en gång. Ingen lödder, ingen eftertorkning. Nu har vi sett en massa olika medel och hur de ska användas. Kanske tycker ni det var många att hålla reda på. Jag ska därför göra en repetition och tala om hur man till exempel kan välja. Man kommer enkelt ifrån valbekymren om man tar allmedlet Sulfo som passar till all slags tvätt, disk och rengöring. Vill vi ha specialmedel finns för stortvätt antingen syntetmedlet Tend eller tvålmedlet Blenda som bägge kan kompletteras med Tend 65 för veckotvättmaskiner och blasktvätt. Till fintvätt pulvermedlet Mimosa eller flytande Teddy. Till disk Flink i pulver eller flytande Flink 4. Om vi väljer pulver eller flytande är en smaksak. Kostnaden och effekten blir ungefär densamma i båda fallen. Till allmän rengöring Pine. Låt mig till sist göra en rekommendation som förenklar valet. Till fintvätt, disk och rengöring tar vi flytande medel.
för veckotvättmaskiner och blasktvätt, tänd 65. Det här är allt vad vi behöver ha hemma, förutom för stortvätt, antingen tvålmedel eller syntetmedel. Ja, svårare än så här behöver det inte vara. För krukomakaren, eller keramikern, är leran hans formbara material, som inte bara fordrar känsliga händer, utan också ett konstnärligt handlag, ett sinne för form och former. Drejningen är det kanske mest fascinerande momentet. Vid dekoreringen, i god, måttfull smak, använder han en tunn, svart lera. Efter 1-2 veckors torkning kommer den så kallade skröjbränningen för att få lergodset tillräckligt fast. Glaseringen är den process som ska ge det porösa lergodset dess hårda yta. Och vid bränningen, i uppemot 1000 graders hetta, lägger sig glasyren nu täckande över leran. Det gäller att ha format kannan absolut dräll och droppfri. Som komplettering till annan servis ger det rustika lergodset karaktär åt bordets dukning, en färg- och formaccent till vardagslivet. I vårt frusna och kalla land är den heta kaffedrycken en välbehövlig hälsning från den soliga södern. Därför är också kaffe den svenska nationaldrycken. Årskonsumtionen är drygt 23 kilo per hushåll. Kaffe är drycken som är en centralpunkt i samvaron mellan människor. Vi är stora kaffekonsumenter och vi vill att vårt kaffe ska smaka bra. Hur får man då gott kaffe? Låt oss höra vad en av provsmakarna på ett av våra kafferosterier har att säga. Självklart betyder både kaffesorten och tillagningen mycket för smaken, men inte allt. Kaffebönan innehåller mellan 40 och 50 olika smakkomponenter. De flesta av dessa är emellertid flyktiga ämnen som förstörs när det malda kaffet kommer i kontakt med luften. Och att det är luften som är kaffesmakens värsta fiende. Kaffet blir avslaget. Det vet ju alla numera. Ja, det doftar gott. Men kaffedoften är faktiskt en varningssignal. Den betyder att aromflykt pågår. Det här är ett exempel ur dagliga livet. Den härliga kaffearomen försvinner bland påsar och paket. Det känns i hela bussen. Men det är ju egentligen inte medpassagerarna som ska njuta av den underbara men lätt förflyktade aromen. Den här damen däremot, hon får all den härliga kaffearomen med sig hem. Här i kaffeburken finns smaken av nyrostat kaffe för gott. Det är endast högvakuumpackat kaffe på burk som av VDN kan få betyget hållbarhet praktiskt taget obegränsad för oöppnad förpackning. Alla andra kaffeförpackningar och naturligtvis lösviktskaffe har begränsad lagringstid. Många lägger stor omsorg vid tillredningen av kaffet. Och det här är ju en bra metod. Men man kanske inte alltid tänker på att det gamla kära, kanske ärvda förvaringskärlet, som används gång på gång, kan ha smakförsämring på sitt samvete. Vore bättre att använda det till någonting annat som är mindre smakkänsligt. Här tränger luften in mellan kaffekornen och angriper aromen.
Dessutom kan det finnas gammalt avslaget kaffe i kanter och hörn. Och det behöver faktiskt inte vara mycket för att det nya kaffet ska ta smak. Därför måste man diska ett sånt kärl ofta. Men det är onödigt arbete nu när vi kan få ett nytt, rent förvaringskärl varje gång vi köper kaffe i burk. Den här låter vi representera de olika märken som finns i handeln. Burkarna tillverkas av plåtmanufaktur i Malmö. Vi vet att kaffesmaken till mycket stor del beror på förvaringen. Och därför köper nära hälften av alla svenska husmödrar endast kaffe på burk. De vet att burken, både oöppnad och öppnad, bevarar aromen bäst. Det finns både 250 grams burk och den här på 400 gram som är mest köpt idag. Ett av husmors vanligaste sparköp. Ett annat sparköp är 1 kilos burken för den som dricker mycket kaffe. Burken är den enda högvakuumförpackningen som finns i olika storlekar så att ni kan välja den som passar ert hushåll bäst. Det lönar sig alltid att köpa stora förpackningar och ibland att köpa flera på en gång. Kaffeburken är lätt att öppna. Ta lite försiktigt av det översta lagret så att luften inte tränger ner. Aromens fiende nummer 1. Och så på med det tättslutande plastlocket som ni köper i samma butik som kaffet. Den tomma burken kastar ni rätt bort. Den tar liten plats i soppåsen om man gör så här. Burken är den enda högvakuumförpackningen som finns i olika storlekar. Endast kaffe på burk har praktiskt taget obegränsad lagringstid. Endast kaffe på burk ger ett nytt och rent förvaringskärl och betyder att ni alltid har färskt, gott kaffe hemma. Att redan från början lägga ner reda och omsorg på sin stickning och att välja ett gott material som är lämpligt till just det plagg man ska sticka lönar sig alltid. Nysta gärna garnet så att tråden löper inifrån för att få ett nystan som ligger stilla. Att sticka vantar är alltid tacksamt och roligt. Gör uppläggningen så kanten blir töjbar och sticka långa, rejäla resorer. Vantar med tumkil sitter mycket bättre på och är inte svåra att sticka. I trevlig mönsterstickning blir de både tjockare, varmare och dekorativare. Extra varma är Lovika-vantarna med hemort i nordligaste Norrland. Vid mönsterstickning får trådarna inte läggas lösa på baksidan mer än över 2-3 maskor. Man binder dem genom att sno dem om varann. Man måste alltid avpassa stickorna efter handlaget och genom mätning kontrollera att den personliga passformen blir god. Den här tröjan är stickad av Bergogarn från Hemslöjdens eget spinneri i Dalarna. En begärlig turistvara är exklusiva bohusstickning. Nästan alla landskap har sina specialiteter i stickat. Det gäller förstås alltid att välja rätt garnkvalitet till rätt plagg, till exempel ett kraftigt slitstarkt urrgarn till sockor eller strumpor, ett smidigt, tunnare så kallat stickgarn extra till en tröja, ett 3- eller 4-trådigt berg- och sportgarn till en rejäl kofta. Marknaden vimlar av bra varor och av mindre bra varor. Och ständigt och jämnt kommer det nya. Det är inte lätt för den enskilda husmodern att bedöma deras värde. Men långt innan de hamnar i hennes lilla kök, redan vid tillverkningen av husgeråd och livsmedel,
vid de stora centrala inköpen och vid hennes egna inköp i butiken har husmor sin representant och rådgivare i verksamhet. Högt uppe under taknocken på det här välbekanta huset vid Katarinavägen i Stockholm finner vi KF:s hypermoderna provkök. Här arbetar hushållslärarinnor som har specialiserat sig på olika områden. Många av dem är också husmödrar som själva har hem och familj. Och alla har de under flera år stått i kontakt med de svenska hemmen. Både genom korrespondens, tävlingar, telefonsamtal och personliga samtal och genom butikerna. Det är för hemmens skull som hela verksamheten har vuxit fram. I det här stora köket lagas det mesta av maten som provas. Det finns också många andra rum. I korridoren har man ordnat en liten utställning i montrar. Bakom dem finns ett provsmakningsrum och det ligger väg i väg med ett särskilt experimentkök där bland annat konserver och halvfabrikat förbereds för testning. Provköket har till och med egen fotoateljé. Alla går köksvägen. Här kommer en leverantör ända från Spanien. I provköket får han sina oliver avsmakade tillsammans med provkökets chef Anna-Britt Angseter. Och den inköpare som vill ha hjälp med bedömningen. Alla produkter, både utländska och svenska, underkastas en särskild av prov och avsmakningar. Ja, på det här sättet finns det möjligheter att välja ut det bästa, att tillhandahålla god kvalitet. KF:s olika livsmedelsavdelningar och inköpare tar intresserat del av resultaten. Och provkökets personal håller en ständig och inspirerande kontakt med affärsvärlden. Dessutom utförs ekonomiska beräkningar. Vad kostar varan per kilo och framförallt är den av hög kvalitet? Om smaken bör ej diskuteras, heter det. Men det är just vad som sker här. I denna verksamhet representerar provköket det svenska hemmet och för husmorstalen. Ett ledmotiv är att varorna provas och väljs ut så att de passar en vanlig familjs matvanor. Till provköket kommer varje vecka en grupp husmödrar för att provsmaka. Varorna köps upp i öppna handeln ute i olika delar av landet och skickas till provköket, där de kooperativa varorna jämförs med samma sorts produkter av 3-4 andra fabrikat. Alla varor blindprovas, det vill säga provsmakarna vet inte vilka fabrikat som döljer sig bakom bokstäverna. På vissa produkter bedömer man smaken före utseendet. Färgat ljus ger alla fabrikaten samma färgnyans. Sen kommer bedömning i normalljus. Husmorsgruppens synpunkter sammanförs i protokoll. Alla varor som provsmakas vägs, mäts och testas enligt noggranna och utexperimenterade metoder. Så att man får fram vad den verkliga varan, utan spad och lag, kostar. När det till exempel gäller ansjovis kan storleken inverka på kvaliteten. Sockerhalten i saft kan man på ett ögonblick avläsa i en refraktometer.
Ibland lämnas varan vidare till laboratoriet för analys. Man vill till exempel ha reda på om C-vitaminhalten håller det mått som anges på etiketten. För KFs egna livsmedelsindustrier pågår ständiga prov när nya produkter experimenteras fram eller när redan inarbetade varor av någon anledning ska ändras och förbättras. För en sån här produkt kan samspelet mellan fabrikslaboratorierna och provköket pågå under lång tid innan resultatet blir godkänt. Här i provköket formuleras också den text som till slut kommer att stå på förpackningen. Varudeklarationer och recept, förslag till smaksättning, allt görs så exakt som möjligt. Så att alla ska kunna lyckas med den här kakan, till och med en sån här ung medhjälpare. Djupfrysta kycklinghalvor är en trevlig nyhet. Sen de tinat upp läggs de direkt i pannan och på 20 minuter är de färdigstekta. På det här viset förbereds recept och bild för en artikel i tidningen Vi om en söndagsmiddag. Hela tillagningen följs i detalj av en journalist. Det här bör kunna bli en vacker illustration till artikeln. Tidningen Vi har konsumentupplysande artiklar om mat, metoder, husgeråd och en veckomatsedel. Bakom spalternas råd och förslag ligger grundliga undersökningar. Anna-Britt Angsäter har ständig kontakt med livsmedelsmarknaden. Man tar alltid hänsyn till förändringar i köttpriserna, vilken fisk som är aktuell och säsongförekomsten av frukt och grönsaker för att skapa en så god, prisbillig och näringsrik matsedel som möjligt. Då det finns 1,2 miljoner konsumhushåll förstår man att denna verksamhet har stor betydelse. Var vår husmor än bor i landet möter hon i butiken de mataffischer och receptfolders som gjorts i ordning på provköket. Provköket har också hjälpt till att arbeta fram den så kallade hemserien, ett helt litet bibliotek om mat och hemvård. Och så naturligtvis vår kokbok, som är både lätt och rolig att laga mat efter. Den är metodiskt upplagd och ger tillförlitliga recept på mat för både vardag och fest. Den används också i hushållsundervisningen. Här undervisar en av provkökets lärarinnor en grupp blivande konsumföreståndare ute på KF skola, Vår gård. En av eleverna omsätter här sina kunskaper hemma i den egna butiken. Här är några husmödrar på besök i provköket för att få tips om mat och redskap. Måttsatsen har blivit något av en symbol för provkökets arbete. Det är lättare att mäta än att väga. Matskedar kan vara så olika stora. Det är tryggt att veta att måttskedarna alltid ger rätt mått. Måttsatsen var ett av provkökets första initiativ till nya redskap. Nu har man också fått ett särskilt redskapskök. Provningen av husgeråd för hemmen är nämligen en verksamhet som ständigt växer i omfång. Ett vardagsinstrument som kniven till exempel kan provas på många vis. Här jämförs en ny stekpanna med en erkänt bra gjutjärnspanna. Är greppet rätt utformat? Hur är det med bryningsförmågan? Vilken vikt? Standardprov för stekpanna omfattar tunna pannkakor, omelett, raggmunk som är en stötesten, pannbiff,
panerad fisk, lök och potatis, allt ovanpå spisen. Dessutom kontrolleras om skaftet tål ugnsvärme. Det finns också stekpannor av flammeldfast keramiskt material som tål att sättas direkt på flammorna. Terma är en serie som ideligen får nya tillskott och användningsområden och som provas på provköket. Gustavsbergs ugnseldfasta gods prövas i en specialugn. Både med tekniska hjälpmedel och praktiskt. Det pågår en ständig växelverkan mellan provköket och industrin. Här diskuterar formgivaren Britt-Louise Sundell form och djup på gratängfat. Ett fat med höga kanter är till exempel mycket mer användbart än de lägre typerna. Provköket testar ibland marknaden. Här gäller det en verkligt genomgripande inventering av såskärl. Det finns hur många modeller som helst. Frågeställningen var här, rymmer verkligen de här såskärlen sås för 4 personer som det påstås i butiken? Den yngsta verksamhetsgrenen är förlagd till maskinprovningsrummet. Gräddar den här ugnen jämnt, drar spisen mycket ström. Provköket har alltså många och viktiga arbetsuppgifter. Kontakten med försäljningsavdelningarna, med industrierna, med butikerna, men först och sist med uppdragsgivarna, de svenska hemmen. Knypplerskan har lärt sig sitt yrke i Vadstena, där klostrets egen verkstad tjänade som inspiration för knypplerskor i den omliggande nejden. Knyppeldynan såg i stort sett likadan ut förr som nu, men för den oinvigde är det onekligen ett mysterium hur man ska kunna hålla ordning på dem ibland upp till flera hundra pinnarna. Det på pappret uppstickade mönstret tjänar som förlaga till korset och kronan. Och av en fin tunn lintråd knypplar hon sitt utsökta mönster på dynan, som för övrigt på andra håll i landet, till exempel i Dalarna, kan vara av en lite annan typ med tjockare rulle. Även om Vadstena utgör centrum för knypplingskonsten finns den också på andra håll. I de skånska spetsarna tecknar sig de tätare mönstren mot den glesare botten. Andra spetsar har annan karaktär och andra mönster. Många av dem bär speciella namn, som till exempel sol på våg, midsommarblomster, spännet, gummorna, julros. Ringarna heter spetsen på sänglinnet. Och spetsen rosetterna knyter samman en generation med nästa. Idag måste jag lustra golven, säger man ofta. Lustra har blivit så populärt att det gått in i vardagsspråket. En vacker dag finns det kanske med i Svenska Akademins ordlista. Liksom språket förnyar sig Lustra. Lustra Blond är en ny produkt från Casco.
En helt ny typ av golvpolish som passar särskilt bra för moderna, ljusa golvmaterial. Det är en polish som färghandlaren Fackmannen kan rekommendera åt er. Den är byggd på nya syntetiska råvaror som ger en glasklar och tålig yta på alla golv, även på ljusaste linoleum, och den är dryg. Golvet är alltid ett litet problem i alla familjer, var man än bor, i radhus, våning, villa eller på lantgård. Barn och hundar, och vi vuxna med förresten, tar gärna med oss en bit av naturen in på våra golv. Varje dag tar familjen tusentals steg. Steg av stora fötter, små fötter och lätta, snabba tassar. För att skydda sina golv mot den dagliga invasionen griper en husmor gärna efter nya möjligheter. Lustra Blond är speciellt lämplig för ljusa, moderna golv. Den nya förpackningen är helt spill- och droppfri. Den är lätt att hålla i och hälla ur. På Kaskos laboratorium arbetar en stor stab av kemister och andra tekniker på att ge Lustra-produkterna vetenskapligt utprovade egenskaper. Den nya polishen är ljust beige-vit, tillverkad på basis av den nya råvaran akrylplast och därför helt färglös när den torkat. Den skyddar efter en strykning och är praktiskt taget glasklar även efter 5-6 strykningar i tunna skikt. Det lönar sig att noga följa bruksanvisningen. Först måste golvet göras rent. Använd varmt vatten tillsatt med lämpligt tvättmedel. Gammal polish går lättare bort med lite ammoniak i vattnet. Skölj golvet noga med rent vatten och låt det torka väl innan ni behandlar med Lustra Blond. Stryk ut jämnt med en mjuk trasa eller ännu enklare med Lustramoppen. Gamla och porösa golv behöver i regel 2 strykningar. Efter 20 minuter har Lustra Blond torkat till hög och hållbar glans. Den framhäver sovrummets drömblå färg. Den passar till vardagsrummets plastbehandlade parkett och till den ljusa linoleummattan i köket. Golven blir lätta att sköta. Här behövs bara några tag med en fuktig trasa. Hoppsan! Såna här små olyckshändelser gör inte så mycket. Vattnet sugs inte upp. Lustra Blond gör mattan vattentålig. Även golv behandlade med Synteco behöver fräschas upp ett par gånger om året. Här lämpar sig Lustra Blond utmärkt. Ni får en speglande, tålig yta utan polering. Ni får vackra, ljusa golv som ger en vänlig hemmiljö i vardag och fest. Finrum som också tål att vara tummelplats för hela familjens lekar. Från fjärran forna tider, från farfäders farfäder har smederna glödgat sitt järn i ässjans hetta för att smida och på städets yta tukta det vitglödgade materialet. Det är en ljusstakes koniska pipa han vill forma med sitt järngrepp, med ett handlag som ändå måste vara så mjukt som mjukt. Thank you.
Vridningen av järntenen, absolut jämn för att få fram det dekorativa inslag i smidet vi känner igen från till exempel ljusstakar, ljuskronor eller ljussläckare. Halstrets form är mycket gammal, ändå tipptopp modern. Så smides en bro från gammalt till nytt. Det vackra järnsmidet vars på något sätt tidlösa former och föremål pryder hem och hus. Det förut mörka och kalla järnet får nu bära fram ljus och värme. Maten idag. Jag måste läsa på tyska. Jag glömde det igår. Det är märkligt vad barn blir intresserade av läxor när man ber dem hjälpa till. Men mat är bra vackert i alla fall. Titta på råvarorna. På skinkan. Den gröna persiljan. Den vita grädden. Det är nästan som ett stilleben. C-vitaminernas gula accent. Och så smör. Ja, visst. Jag måste göra såsen till lunchfisken som jag har i ugnen. Och det är helt enkelt rödspättafiléer som jag har lagt i en smörad form. Och så har jag saltat på det och så står den nu i 200 grader. Och det är verkligen lättlagat det här. Jag tänkte göra såsen av smör som jag smaksätter med paprikapulver. Och så citronsaft och persilja. Fisken mår i ugnen. Det brukar ta 15 minuter. Jo då, den tycks vara färdig. Det här är en idealisk sås till både färska och djupfrysta fiskfiléer. Med ärtor och god kokt potatis till så kan jag försäkra er att det här är en fiskrätt som även barnen blir förtjusta i. Pappa? Ja? Hur vore det om du kom och hjälpte mig ett tag så fick vi träffas lite? Hör du, jag ska bara avsluta det här kapitlet. Typiskt, va? Ja, inte för att de förtjänar det, men jag ska faktiskt bjuda på något extra gott till middag. Morotssufflé. Men det är ingen riktig soufflé. Jag bara kallar det så för att det ska låta lika gott som det faktiskt smakar. Jag lurar dem lite. Jag har alltså morötter och potatis i den här kastrullen. Och medan de kokar mjuka så ska jag passa på att smöra formen. Jag har tagit en glasform i det här fallet för att den ger rättvisa åt sufflens vackra färg. Så klipper jag persilja. Den gör så mycket både för färgen och smaken. Ungefär ett halvt hekto tycker jag man ska kosta på sig. Och så kommer vi till en verklig höjdpunkt i tillagningen. Jag tar en kopp. Slår i en skvätt grädde. Och fyller den med mycket hett kaffe.
Och så slår jag mig ner i min trivsamma vrå en stund. Och här har jag mina käraste vänner, Dr. Hagdal och Kajsa Varg. Och så en fransk köksmästarbok. Och där hittar jag häromkvällen en sån där härligt god varm smörgås som är så nyttig för figuren. Vill ni inte läsa det här receptet medan jag kopplar av en stund? Och jag häller över dem i min älskade passékvarn. Spadet tar jag vara på till soppa. Har man inte en sån här passékvarn kan man naturligtvis använda potatisstöt eller en press. 50 gram smör ska det vara. Man kan få fram verkliga delikatesser även med enkla råvaror om man är lite frikostig med smör och grädde. Det blir så oerhört mycket godare och nyttigare också. Och så är det dags för persiljan. Och 2 ägg ska det vara. Och i äggen så vispar jag ner 1 deciliter tjock grädde. Vispgrädde gör förresten alltid underverk i såser och stuvningar och soppor. Det är viktigt att man saltar ordentligt. Och färskmalen vitpeppar ska vi ha. Det är så gott som man kan äta det som det är. Ugnen har jag satt på 225. En halvtimme brukar det ta så jag sätter 10 ut på 25 minuter för säkerhets skull. Något grönt tycker jag att det ska vara till varje mål. Så till den här morotssufflén så tänkte jag sortera arikovär eller för att tala svenska. Skaka gröna bönor i smör. Jag låter alltså en smörklick smälta på de heta bönorna och så skakar jag om. Den här fina smöraromen den har en förmåga att förädla alla förvälda grönsaker. Har ni där inne? Tycker ni ska hjälpa till att duka, annars får ni ingen efterrätt. Efterrätt, ja. Hade jag glömt bort. Vad ska jag ta? Jag tar världens snabbaste. Gräddfil med hjortronsylt. Det smakar Norrland. Fast det går med svart vinbärsylt också naturligtvis. Och man kan utbyta gräddfilen mot vispgrädde också. Oj, då är sufflén snart klar. Dags att bräcka korven. Bräcka, ja, det betyder ju att hastigt steka i smör. Den här
rökta korven. Den passar så bra just till morotssufflens lena smak. Titta, ser det inte gott ut? Blir ni inte hungriga? Har ni förresten prövat att servera haricots så här? Man pressar citron över. Det är gott och ger en fin brytning och är nyttigt. Men nu måste jag ta tur med dem där inne. Jag kan ju inte gärna äta tre efterrätter själv. Så jag lämnar er att avnjuta det här med ögonen. Ni får inte äta upp det.